Paul. Vi nu är samlade här på Gassons forum i Nyköping. Vad, är det något värde för branschen att vi samlas på det här sättet? Alltså värdet ligger ju väldigt mycket i att man liksom försöker få in alla grupper, alla möten liksom i gastronomins värld som är ganska stor. Man har ju liksom på något sätt ringat in den till att vara restaurang, men det är ju så ofantligt mycket mer som styr den gastronomiska utvecklingen. Och jag tror att det här samtalet där liksom i princip de flesta är representerade gör ju att det här kommer ge ringa på vattnet utanför det här huset. För annars är ju risken att det blir ett litet så här mysigt samtal i ett Folkets hus i Nyköping och så händer ingenting. Men här går det ju ut 130 människor i olika segment och i olika, ska man säga, led i den här produktionskedjan som vi kallar för förädling i någon form. Och börja prata med alla sina i sitt nätverk om det här tillfället, och det är det som gör skillnaden. Du har ju varit med nu på ett antal samtal under de här en och en halv dag vi har hållit på. Vad är det som har fäst? Är det någonting du har reagerat på? Fått nya tankar kring? Ja, jag tycker att det finns en jätteviktig del i det, och det som jag själv har varit väldigt fokuserad på. Vi har pratat väldigt mycket om lokalproducerat och hur viktigt det är med det lokala och hela den biten. Vi har pratat väldigt lite om kvalitet, men idag var det ett fantastiskt kvalitetssnack där man liksom ändå kom fram till att någonstans i det här så är kvalitet och pris hänger ihop, men man ska också vara jävligt tydlig med att kvalitet kostar. Och vi har varit väldigt fokuserade på att liksom material, alltså allting som handlar om teknik eller saker och ting som du kan ta på, det har vi väldigt enkelt att betala för. Medan saker och ting som vi bara ska njuta av eller immuniga eller titta på, det sätter vi hela tiden i paritet i någonting annat. Sen också tycker jag att det samtalet som vi hade igår som jag var med på, där vi pratade just om hur man når ut med sin vara på ett bra sätt. Där fanns det ofantligt mycket kreativa idéer liksom att möta. Och väldigt mycket handlar väldigt mycket om att titta tillbaka i tiden för att kunna modernisera. Så jag har med mig ofantligt mycket från det här tillfället. Spännande, men det innebär att nu tar vi och du har ett samtal kvar. Och sen lämnar vi den här lokalen. Vad tror du skulle behövas nu för att stimulera fram många fler gastronomiska samtal runt om? Du nämner, jag ser ju på det att det finns en kraft i det här mötet. Och hur ska vi få ut den kraften då i regionerna? Att de gastronomiska samtalen börjar där med de olika aktörerna samlade. Vad skulle du ge för nyckel till världen? Alltså nyckeln framförallt med det här arrangemanget är att det når ut till så många som möjligt att det har skett. För bara att det har skett, att man har gjort det, innebär ju att man har satt igång en process som vi inte riktigt vet vart den leder någonstans. Men det är ju ofta så att det här landar ju bara i tomt prat initialt. Men nu är det ju genomfört, och det här kommer att ge enorma ringar på vattnet som i sig kommer att skapa egna både dialogforum och samtal i regionerna, tror jag. Just för att få en ny drivkraft till nästa år. Det viktiga är ju egentligen uppföljningen av det här gastronomiska samtalet. Man kan inte göra ett, för det finns liksom ingenting att förhålla sig till, utan man måste göra 10. Och sen kanske det här kan bli större, det kan bli nordiskt, det kan bli alla möjliga forum, det kan bli mindre också i sina forum, att man går ner på en väldigt mycket mindre nivå och så tittar man på en lokal liksom gastronomisk framtidsutsikt. Så att jag tror att det här kan både växa och krympa, det här samtalet, men framförallt måste det bli fler och återkommande. Under galamiddagen igår fick du prova lite mat, och jag hoppas du fick äta dig mätt också. Och då fick du vara med om prisutdelningen för världens första matverk 2013, vinnare 1-2-3. Vad var din upplevelse där? Nej, jag tycker att det är verkligen där man måste börja på något sätt. Man måste bygga statusen i produktionsledet. Det är ju jätteviktigt, för återväxten som vi vet är inte så där fantastiskt bra. Och framförallt i de yngre leden då i bondesamhället. Och att liksom, det är precis som det var i kockvärlden. Att bara man tittar liksom 30-40 år tillbaka i tiden så var ju kocken inte värt någonting. Den har ju en helt annan status i samhället nu idag, och man lyssnar väldigt mycket på vad kocken har att säga. Och precis på samma sätt måste man utveckla producentens liksom status och roll i samhället. Att det blir en viktig person som man lyssnar till liksom när han höjer rösten och säger att nej, nu måste vi göra en förändring, eller vi måste göra si, eller vi ska välja det här.
Och det här är ett steg i det ledet, att premiera ett bra utfört hantverk. Det är så enkelt men så genialiskt. Och de som har kommit hit allihopa, alltså det var ju ett gäng med duktiga hantverkare som var i riksfinalen och vi fick ju prova alla grejer och det var ju ingenting som var dåligt på något sätt. Så att det var bara tre som var lite bättre. Tack Paul, hoppas du får bra samtal i fortsättningen av dagen. Tack själv.